Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Nu är han hos oss. Vi är lite rädda, men vi välkomnar Liam Norberg! God morgon. God morgon. Hur är läget med dig? Jo, det är bra. Ja. Tack. Du är ju så mycket lugnare och mer harmonisk än vad man någonsin kan tänka sig. Du är så där lugn så att jag blir helt uppstressad. Är du lugn och harmonisk? Eller utstrålar du bara det så här fejkat? Det var ju, vad heter det, Filip och Fredrik sa det för ett tag sedan, gjorde det där hissen. Ja. Att, sa, är du så här lugn eller är det ett game, liksom ett spel? Men, ja. Men jag har aldrig varit så här, liksom, ja, vad ska man säga, stressad personlighet. Även Nej. Om jag har haft lite stressade handlingar i mitt liv så har jag inte liksom varit... Någon spattig typ? Nej, det har jag nog inte direkt varit. Alltså. Kan du märka att folk blir stressade av ditt lugn? För jag förstår verkligen att Filip och Fredrik ställer den frågan till dig. För jag känner exakt samma sak. Jag vet inte, jag är liksom är inte jättedelaktig i hela det här snurret på något sätt. Du vet, med uteliv och allt det här som var när man var yngre. Nej. Och jag tror att det är det liksom, att jag lever ett ganska stilla liv alltså med... Jag är mycket hemma och sådär liksom. För de som inte riktigt känner till dig, så du var ju skådespelare i Stockholmsnatt, ja. Och Sökarna. Var med lite i de här kravallerna i Kungsträdgården som var så mytomspunna. Lite. Ja. Kungen av Kungsan, Paolo Roberto-tiden. Ja, precis. Men sen kom verkligheten ikapp dig. Ja, precis. Det var ju, ja, 85-87 var ju kravallerna. Mm. Och det var ju vår tids Almstrid eller Husby liksom. Mm. Just det. Ja, sen så det var ju taekwondo-träningen då och landslaget, och sen efter det så ja, det var några äldre killar som jag såg upp till som höll på med kriminaliteten, och det tror jag var anledningen till varför jag tog det steget. Mm. Så att det är inte så att jag kommer från bakgrundsförhållanden eller familjeförhållanden som gör som tvingade dig att ta. Nej, absolut inte. Nej. Jag har aldrig haft någon att skylla på, utan det var egna beslut. Sökte du adrenalinkickar eller var det liksom, ja, vad är det där? Jag tror det alltså, för att det var ju en kombination. Det där livet, det är ju högriskliv. Man vet ju att man riskerar flera år i fängelse när man tar de här riskerna, så att det är ett farligt liv. Och under ungdomen, liksom, så där, de här åren, 18, 19, 20, 21, så då var det ju, det var en stor utmaning liksom, att se, går det att passera den här gränsen? Och då när man såg att sina äldre kompisar hade lyckats med det här, då blev det en inkörsport. Eller det blev, då förstod man att det är möjligt. När kom vändningen för dig? För du satt ju inne. När vände det för dig? När kände du så här, det här är ohållbart? Ja, det var ju en händelse i Göteborg som spårade ur. Och jag fick ett yxslag i bakhuvudet med den trubbiga sidan, tack och lov. Men det var ju då som jag kände bara att det här var ju aldrig intentionen och meningen. Liksom, att var det så att jag själv skulle bli skadad eller att andra skulle bli skadade. Utan innan det så var det ju mycket det här som jag skriver i böckerna. Katt och råtta leker med polisen, att vi skulle överlista dem, vi skulle göra smarta kupper. Ocean's Eleven upplägget. Ja, faktiskt. Mm. Alltså, i all den här slags ungdomsivern som fanns. Liksom, den här romantiska drömmen om att lyckas med den stora kuppen. Och på pappret gjorde vi det, för vi genomförde ju den största kuppen i genom tiderna i Sverige i alla fall. Ja. 930 miljoners kuppen. Ja, precis. Så man förstår att det är 930 miljoner. Ja, ja, exakt. Och det har ju skrivit väldigt mycket om det här. Jag måste bara säga kort. Du har ju levt lite på de pengar som blev över därifrån när du satt din tid, så att säga. Ja. Det kan du inte åka dit för idag. Nej, det kunde jag inte. Det här var ju 23 år sedan då. Ja, och, wow, det är väldigt länge sedan. Ja, det är länge sedan. Så att, nej, men det har ju varit en del löpsedlar nu sista tiden och så här om det här. Det är ju ingen ny nyhet, utan det stod ju insidan. Just det. Och jag har berättat om det under mina 13 år när jag har haft föredrag ute i landet. Så där. Men, och för att jag har valt att vara ärlig, och det finns ingen mening. Liksom, man har gått så här långt i sitt sökande på något sätt efter sanningen och efter... vem man är som människa och varför man gjorde det här och allt det här som kom omkring på något sätt. Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio.